Jag pluggar på KTH i Södertälje och tänker börja jobba här efter min examen. Mina vänner finns här och massor med spännande jobbmöjligheter. Södertälje utvecklas med bostäder, transporter och annat, så framtiden ser ljus ut. Jag tycker det är bra att både näringslivet, högskolan och kommunen satsar på hållbar utveckling. Det vill jag vara en del av. När jag startade mitt bolag för 10 år sedan hade jag aldrig kunnat tro att det skulle växa som det gjort. Nu med facit i hand så vill jag fortsätta växa här i Södertälje i minst 10 år till. Att Södertälje satsar på hållbar produktion ger oss företagare bra möjligheter framåt. Jag har ett viktigt arbete. På AstraZeneca utvecklar och producerar vi läkemedel som förändrar människors liv över hela världen. Och det känns bra att hela företaget satsar på hållbarhet, oavsett var vi finns. Jag är stolt över att jobba på Scania. Det är faktiskt ett världsledande företag vi har här i Södertälje. Vi har ett produktionsflöde som är unikt i världen, som vi vill dela med oss av. Det är inspirerande att få med och skapa en bättre framtid.